I den här uppgiften så vet jag att jag har två stycken tal. Så jag börjar så här och skriver antag att talen är x och y på det där sättet. Då vet jag det att x plus y, summan av de här två talen, alltså x plus y, är lika med 5. Och så sen vet jag att summan av talens kvadrater är 14,5. Så då vet jag att x i kvadrat plus y i kvadrat är lika med 14,5. Bestäm talen. Och det jag gör då, det är att jag bryter ut y:et ur den här första ekvationen. Så här så får jag att y är lika med 5 minus x. Och så sätter jag in 5 minus x istället för y i den undre ekvationen. Så får jag x i kvadrat plus parentes 5 minus x då, slutparentes i kvadrat, lika med 14,5. Så jag får x i kvadrat plus 5 i kvadrat som är 25 minus 10 stycken x plus x kvadrat lika med 14,5. Jag har 2 stycken x kvadrat, 2 stycken x kvadrat. Sedan har jag minus 10x minus 10 stycken x. Sedan har jag 25 och så tar jag och flyttar över 14,5 på andra sidan så blir det minus 14,5 och 25 minus 14,5. Det blir då 10,5 här plus 10,5 lika med 0. Och sedan så dividerar jag med 2 så får jag x i kvadrat minus 5 stycken x plus 5,25 lika med 0. Sen löser jag med PQ-formen så får jag x lika med 2,5 plus minus roten ur 2,5 i kvadrat minus 5,25 och det här skulle jag ha roten ur. Så jag får x lika med 2,5 plus minus roten ur 1. Och roten ur 1 är 1. Så x är lika med 2,5 plus 1, alltså 3,5. Eller x är lika med 2,5 minus 1. Och då är det detsamma som 1,5. Och då ser jag att om jag stoppar in x 3,5 här så får jag 5 minus 3,5. Det ger 1,5. Och stoppar jag in 1,5 här så får jag 5 minus 1,5 som är 3,5. Så båda de här ger, vi skriver så här, båda de här ger samma par av tal. Den där ger att y är lika med 1,5 och den där ger att y är lika med 3,5. Så svar, de här båda talen är 1,5 och 3,5.